Det här är tre tips för att se till att ditt grepp är på rätt ställe när du börjar den här golfsäsongen. Vi gör med en gång. Tja, Mike här. Jag står på Pinky Golf Sports Academy för att hjälpa dig lära dig mer om hur du kan se till att ditt grepp är bra inför golfsäsongen. Faktum är att greppet påverkar extremt mycket av vad vi kan och inte kan göra med golfklubban. Och kanske greppet är den delen av hela golftekniken som golfare underskattar absolut mest. För faktum är att jag visst vi kan hålla eller inte hålla, men hur vi håller påverkar direkt vad du kommer kunna göra och inte göra med klubban som sagt. Och det finns en anledning till att de bästa spelarna i världen faktiskt lägger mycket energi på att hålla koll på greppet av klubban och inte bara att de håller i klubban överhuvudtaget. Så låt oss börja med det absolut första. Vill du kolla av om ditt grepp förespråkar en boll som kommer gå till höger eller en boll som kommer gå till vänster, finns ett väldigt enkelt sätt att göra det. Och det skulle jag rekommendera dig att göra. Är det så att du har en högerskruv i vägen och så vet du inte riktigt vad den beror på, börja här och se till att du faktiskt inte står och greppar klubban för att slå en boll till höger. Så det du gör är att greppa din klubba precis som vanligt. Du har klubban mitt framför bröstkorgen och så sträcker du ut armarna rakt ut därifrån där du bara låter armarna sträckas ut. Och du låter klubba och armar reagera efter precis det. Du ser vad som händer med min klubba, eller hur? Den pekar lite till vänster för mig som högerspelare när jag har sträckt ut mina armar. Och det är precis så jag vill ha det, för jag spelar med min typ av skruv. Så blir det som är till vänster. Och det här hjälper mig att hitta bollträff och allt vad det nu är. Om jag anpassar mitt grepp så skulle jag kunna göra exakt den motsatsen. Så även om klubban är rak när jag håller den framför bröstkorgen som du ser, så sträcker jag ut armarna. Och så ser du vad som händer med klubbhuvudet, eller hur? Det pekar ifrån mig, det är lite öppet, eller det pekar till höger för mig som högerspelare. Det här påverkar min bollflykt väldigt, väldigt mycket. Beroende på vad det är jag vill göra med bollen kan vi anpassa greppet. Enkelt förklarat som vanligt. Vi tar vårt grepp. Ju mer jag roterar mina händer ifrån slagriktningen, ju mer kommer min klubba vilja rotera runt mig. Ju mer jag roterar mina händer i slagriktningen, ju mindre kommer min klubba vilja rotera runt mig. Eller om vi gör så här, ju mer jag roterar mina händer ifrån slagriktningen, ju mer när jag sträcker ut armarna kommer klubban peka till vänster eller ner mot marken. Och ju mer jag roterar händerna i slagriktningen, ju mer kommer klubban peka uppåt eller ifrån mig när jag sträcker ut armarna framför bröstet. Håll koll på det här. Se till att vi inte är, oavsett vad, överdrivet åt något håll, utan se till att vi är någorlunda nära den där raka klubban när armarna är utsträckta. Så, ta greppet framför bröstkorgen, sträck ut och när armarna är raka, om du inte känner att du påverkar någonting, då har vi ett väldigt bra och neutralt grepp. Där har vi tips nummer ett. Tips nummer två är vad jag har lärt mig att kalla ICA-kassagreppet. Så tänk dig att vi ska hitta vårt grepp med den bakre handen och det enklaste sättet jag någonsin har hittat för att liksom förstå vad det är vi kommer åt är tanken av att du har varit på en matbutik, du har handlat en påse full med grejer som är ganska tung. Hur kommer du bära den påsen? De flesta golfare och de flesta människor kommer bära den påsen ut i fingrarna, eller hur? Så typ, den hade hängt på min högra sida här. Någonstans där hade jag hållit handen. Och det är precis där jag också skulle vilja greppa golfklubban med min bakre hand. Så min främre hand på, ICA-kassagreppet med den bakre, klubban där i och händerna ihop. Då har jag en jättebra start med min bakre handsgrepp. Och härifrån kan jag sedan anpassa mig beroende på vad det är jag vill komma åt. Men jag är det minsta osäker på vart ska den nedre handen vara. Tänk dig på den där ICA-kassen. Smack ner där. Glider ihop med händerna. Väver ihop händerna om det är så du vill, om du är så du håller. Och så har vi en jättebra start tillsammans med att förstå hur allt det här påverkas. Och nummer tre kommer till grepptrycket. Grepptrycket som är så underbart att prata om. Och som vi har så mycket funderingar kring. Vilket kanske inte är så konstigt. Jag är ett stort fan av att vi håller mycket hårdare i klubban än vad golfare tror. Och vad jag menar med det är att jag håller på en skala 1-10, 7-8 någonstans. Jag vill absolut undvika 10, 11, 12, vilket inte är helt ovanligt att jag ser. Blåa eller vita knogar, då vet vi att det är lite väl mycket. Men jag träffar också golfare som håller klubban alldeles för löst. Och vad leder det till? Det leder till stora problem i att få fart, i att få kontroll. Och vi kanske inte riktigt litar på klubban. Vad jag vill se är ett grepptryck, eller vad jag vill att du ska försöka känna, är ett grepptryck som säger kommer i alla fall över 6 i skalan på 1-10 och kanske pikar någonstans runt 8. Så försök hitta den där zonen 6, 7 eller 8. Jag vill hålla trycket högt i händerna och se till att mina armbågar och axlar fortfarande avslappnade.
För det är klart, om hela jag greppar tag och spänner mig hela vägen upp i bröstkorgen, då kommer det inte finnas så mycket rörlighet. Men kan jag behålla ett högt tryck i händerna, avslappnade armbågar, avslappnade axlar, då har jag väldigt bra förutsättningar för att använda greppet till att slå så bra golfslag som möjligt. Så kom igång. Vi kollar av greppets påverkan på bladet. Vi ser till om påminnas själv om det där ICA-kassa greppet. Och grepptrycket ligger någonstans mellan 6 till 8. Då vet jag att greppet jobbar för oss. Och det här är tre bra checkpunkter att ta med sig nu i början på säsongen eller hela året igenom. För att greppet är så viktigt. Så länge för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör åt.